ljus stiger med tända ljus. Sankta Lucia, Sankta Lucia. Alltså vad är det här för diskriminering egentligen? Ha? Stiger med tända ljus. Alltså, vad får jag? En sketen dumstrut? Hur manligt är det här egentligen? På en skala, jag bara frågar. Till och med tärnorna är ju manligare. De får åtminstone ha levande eld i händerna. Vad får vi? En sketen pappersstjärna. Jag menar, herregud. Det är ju så omanligt som man håller på att dö. Jag kommer inte att ställa upp nästa år om det ska vara på det här viset. Så det är så. Om jag ska vara med i Lucia-tåget nästa år, då ska jag vara brandman. Så det är så. Natten går tunga fjät runt gård och stuva, kring jord som sol förlät skuggor.